Just nu pågår en Lego-utställning i North Carolina Arboretum. Över 300 000 Lego-bitar har använts för att skapa 14 olika skulpturer som finns runt om i arboretumet. Utställningen kallas Nature Connects Art with Lego Bricks och handlar om att göra vetenskap roligare. Utställningen pågår fram till den 23 oktober. Kind of cool with the moths on there.